Yes, då var det så här att spiken i kistan igår, Don V och Nabi joinade och gästade Relokal. Och ja, ett är nya bevis. Och det är Don V's. Det var väldigt mycket till en gruppgrej det där. Yes, gruppgrej var det va? Så att jag förstår varför fallet är nedlagt. Det är ingen snack om saken. Sen skulle Enya Arjot kommit med mer bevis. Vart hon någonstans? Vart är de någonstans? Vi har väntat lite. Vi har väntat över en vecka liksom. Finns inga mer bevis. Ska mycket till. Ska ju väldigt mycket till om de ska öppna fallet igen eller utreda det där. Det är väldigt illa att ljuga om sådana här saker. Och det känns verkligen som att mer och mer tror på Don V. Och det har jag trott sedan början. Det är ingen snack om saker. Jag menar, det finns vittnen som kan intyga vad som har hänt och vilka som har varit i rummet och så vidare. Så en gruppgrej, det är helt omöjligt. Så jag hoppas verkligen att hon blir anmäld faktiskt. Och jag tror att hon... alltså det här med att hon har skrivit ner alltihopa, det är bara det jag säger också, att det är påhitt. Jag menar, har man varit med om en sån sak, då kommer man ihåg saker och ting. Och sen har man fått massa substanser i sig eller druckit och sånt där, hur kan man då minnas allt det här? Makes no sense. Det är så påhittat alltihopa. Så det är roligt, jag garvar åt det. Jag tror att samma sak är med Bella Davis och Joel Kinnaman. Att det är frivilligt. Det är frivilliga grejer liksom. Sen har man ångrat sig efterhand. För att tjäna sin hacka eller få bli lite kändis. Jag är rätt övertygad om det. Och som sagt... jag tycker att de vi borde ha kommit ut lite tidigare med att berätta det här.